Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna ifrån Björk Hair Care. Och det är en adventskalender då med 4 stycken luckor. Och ja, jag vet inte om ni ser någonting, den är så hög den här. Men den har liksom bara 1-4. Och jag gissar att det är 4 stycken fullstorleksprodukter ifrån Björk i den här. Jag har fått den här skickad till mig utav Björk, så tack så jättemycket. Och det här är den första typen utav kalender de har gjort, tror jag. Jag länkar den här nedanför med en reklamlänk om ni är sugna på att handla den. Men det här tror jag definitivt är något för antingen Björk-älskaren eller någon som mig, som knappt har testat någonting ifrån Björk och verkligen vill göra det. Så jag tror att det här blir skit kul. Det står här då att de är veganska, de är gjorda i Sverige och de har kontroll över hela deras line of production, alltså från ingredienser till hylla. Och de är också sustainably made, alltså att de är med valda ingredienser och paketering som är sustainable, för att ge både ett fint resultat till ditt hår, hud och planet. Har de hudprodukter också? Jag kan som sagt väldigt, väldigt lite om Björk, men allt jag har hört om Björk är ju typ positivt. Så I'm very excited. Det här blir nog en väldigt kort video, skulle jag tro. Och vi börjar väl helt enkelt med, jag tror jag kan hålla den lite så här, lucka nummer 1 i den här kalendern. Okej, det här är alltså Temja. Det är en fly away tamer, a finishing stick to take control of flyaways. Och har ni, följer ni, om ni inte gör det så borde ni göra det. Om ni inte följer Bra Felicia på Instagram så missar ni något. Men det här är alltså som en mascara kan man säga, genomskinlig bryngelé typ, som man ska ta bort sån här, ni vet, som jag har uppstående här överallt och som inte jag orkat borsta ner flyaways. Och den här är otroligt populär. Alltså jag har testat några sån här varianter, jag använder så väldigt mycket. Jag har faktiskt ingen nu som jag kan använda, så jag kommer definitivt spara den här. Och jag kan avslöja att den här har faktiskt kommit i en annan adventskalender som inte ska spoila för er. Och jag har redan sparat den åt mig, men jag har inte testat den än. Och I'm very excited i alla fall. Alla säger att den här är överdrivet bäst. Så det makes me very happy. Och som sagt, någon som pratar väldigt mycket om Björk och väldigt gott om, som jag litar väldigt mycket på, är som sagt Bra Felicia på Instagram. She loves that. Smack. Really nice. Låt oss öppna lucka nummer 2. Jag behöver ett verktyg. Jag har inga naglar kvar för jag har skärt av dem. They are short. Oj! Wonder Brush! Ah! Helvete. Det var inte lätt att komma i de här, hörni. Så! För att vara sustainable för övrigt så gör det mig lite besviken att det är plast här i. Alltså, jag vet att det inte är en jättebig deal, men på bara några år har adventskalendrarna gått från att vara helt i plast till nästan ingen plast. Och de kanske har ett bra svar på varför. Men om det nu är så mycket sustainable, borde det inte vara papper eller så då? Som typ alla andra. Ja. Det här är i alla fall H.H. Simonsen, så inte deras egna märke, utan det här är ett annat märke. Och det här är deras Wonder Brush. Om ni har följt med mig på kanalen ett tag, annars kan ni titta tillbaka på kanalen, så vet ni att det här brukade vara min favoritborste. Det är en fantastisk borste. Sedan, nu är den här jätteskitig för att jag borstade igenom torrschampo innan. Det här är Majmolimentis borste. Och jag har helt gått över till den här. Och använder i stort sett ingen annan borste. Det är världens bästa borste tycker jag. Med det sagt så är den här antagligen världens bästa borste nummer 2 tycker jag då. Alltså jag tycker jättemycket om den här. Det är en fantastisk borste. Och svar ja, det är skillnad på borste och borste. De här är skitbra. Jag är övertygad om att den som får den där utav mig kommer bli very happy. För det är en utmärkt borste. Gud vad roligt. Jag förväntade mig inte att det skulle komma någonting annat än Björk i den här. Nu undrar jag om det kommer komma fler saker än Björk. Den här sista luckan är ju jättestor, så jag vet inte vad det är i den. Men ja, tar vi ner den här igen då. Så tar vi, åh, vad fan är verktyget då? Så tar vi lucka nummer 3. Oh, fukt. Den här har jag också hört jättemycket bra om. Det här är alltså deras jävla vad stor alltså. Okej, we're keeping you. Det här är deras hydrating treatment, alltså hårmask, som heter fukt. Alltså
fan vad snygga Björks produkter är. Älskar att de använder färg, men de är lite dova. Sjukt classy och är med hela snyggen. Här luktar så gott också. Det här är alltså en intense moisturizing treatment for dry, frizzy and colored hair. I'm keeping you. Och det här är ju såklart en full storlek. Sa jag vad den här kalendern kostade? Det tycker jag absolut är av relevans när vi pratar om den här. Den kostar 799 och bara de här grejerna är absolut 799. Björk är inte jättedyrt, men inte heller jättebilligt. Så här handlar det ju väldigt mycket om man verkligen vill testa någonting. Det här blir mer som ett value pack, tänker jag. Skitkul med fukt. Den kommer jag definitivt att testa. Nu ska vi då se vad som är i den här sista lilla luckan där. Jag vet inte varför jag lägger ner den här hela tiden. För ingen aning om vad det är den här alltså. Temja hade ändå kunnat gissa. Jag trodde vi skulle få deras torrschampo, men den här är ju... Oj, vad svår den här var att öppna. Det är ingen superbra kartong. Alltså, ser ni? Jag lovar att jag inte gör det med flit. Men den är inte... Ser ni? Den fortsätter liksom inte att riva upp. Åh, oh, det är två saker här i. Åh! Oh! Den här var verkligen... Åh, den är typ... Jag får liksom inte typ upp den. Kanske ska kika på en annan förpackning till nästa år, Björk. Men okej, här är det då två stycken fullstorlekar. Och kan jag ställa dig här? Ramlar du nu? Först och främst då så är det spraya hårt. Älskar namnen. Alltså det är så jävla bra namn. Här är det liksom raka rör. Jag älskar det. Det här är spraya hårt. Hårt hårspray. Fan vad nice. Och vi har fått den sista. Och det är Heat Protector. Ett vårdande värmeskydd med kräm, alltså den är en krämspray. Eliminerar frizz och ger håret en fin glans. Har inte testat den heller. Så alltså det är ju fyra stycken utav Björks bästsäljare i fullstorlek. Och den fantastiska borsten ifrån H.H. Simonsen. Jag kan säga det också, den här är inte jättedyr. My Malumenti som jag använder, den kostar en hel del. Jag tycker att den är värd varenda krona. Jag kan inte säga vad du tycker, men det här är ett riktigt bra så kit. Riktigt bra kit skulle jag säga. Som sagt, det är mer av ett value kit eller så. De hade kunnat döpa den här till julbox eller någonting om de hade velat. Men alltså jag öppnar en adventskalender och det är definitivt en adventskalender. Jag vet också att många människor där ute blir väldigt överväldigade av 24 produkter liksom. Då är det här ett jättebra alternativ och det här är en jättefin kalender. Jag kommer spara alla de här fyra. Jag kommer inte spara hårborsten. Jag har haft en så mycket älskar. Jag har fortfarande min kvar. Jag har en ljusblå. Som jag absolut avgudar. Men fan vad roligt ändå. Tack så jättemycket Björk för att ni skickade den här. Jag har länkat den här redan för om ni är sugna på att köpa den. Och sen så syns vi igen allihopa i min nästa video. Hejdå!